Chilipen på er, nu ska vi kolla igenom en bok som heter Drömmar om Japan, 100 motiv. Och självklart är det då motiv med japansk inspiration. Det är geishor och det är blommor och det är japanska hus och det är allt möjligt. Det är faktiskt riktigt fina bilder den här. Vi får ursäkta att det är någon målad bild här och där. Den var oerhört ful. Det här är nog en sån bild som jag aldrig skulle måla. Faktiskt. Den var ful däremot. Den var för grann. Den var fin med. De var fina med. Jag vill inte säga till er vilka som är fina. Inte det kan ni få bestämma själva faktiskt. Kanske. Jag har väldigt svårt. Den tror jag kan bli jättefin. Jag har väldigt svårt att vara tyst. Jag försöker när jag bläddrar i böckerna och hålla snattran. Jag ska inte säga något men... Shut up, Charlotte. Den här skulle jag aldrig måla heller. Bara så ni vet. Ifall ni nu behöver veta det. Den var fin. Den var riktigt ful. Den vill jag måla. Inte den. Den vill jag måla. Den var riktigt fin. Not so fin. Så. That's it. En sista bild. Där har ni den. Drömmar om Japan. Chili vippen på er.